Just nu den 9-12 januari så är det prylfest i Las Vegas. Där pågår nämligen för 51 gången, den har alltså varit igång sedan 1967 den här mässan som heter International Consumer Electronics Show eller CES. Och Det här är verkligen ett, ett prylmäcka och jag har många gånger längtat till Las Vegas för att få gå på den här mässan och frossa i gadgets och, och frossa i allting som har med konsumentelektronik att göra. Och det är väldigt mycket fokus på, på tv-apparater, skärmar och sånt. Vi ska komma tillbaka till det där. Men vi kan ju också bara vända en tanke och se hur, hur det här med mässor har förändrats. Alltså historiskt sett så har CES var att den, den stora mässan där alla nyheterna lanserades och man, man var tvungen att åka dit för att helt enkelt få koll på det senaste som hände. Och snacka om att, att internet och de här förändrade nyhetscyklerna och sånt har, har ställt det där på huvudet. Ehm, det finns fortfarande goda skäl att träffas i köttvärlden men då handlar det ju mer om att man ska interagera med människorna än att man behöver åka till ett speciellt ställe för att som en sån här big bang ta del av nyheter. Men det kommer ju lite nyheter ändå får man väl säga. Och en sjuka med ser är väl ofta att den pratar om saker som inte finns än. Det är ungefär som bilmässornas konceptbilar. Alltså man, man lanserar koncept och pratar om koncept som inte finns i affären och inte går att handla än. Och det gör att det här är kanske inte Ska man säga, det är inte så att du ser och hör saker som händer på CS och så springer du till, till Dustin eller Scandinavian Photo eller Elgiganten och handlar om de där prylarna. Utan det handlar mer om att försöka använda det här lite grann som en, en tankevända. Och då är det mycket intressantare tror jag, att leta efter mönster och leta efter enskildheter. För att de här stora nyheterna, de får vi ju kläm på ändå. Men ett, ett sätt då att leta mönster det är att titta på de här posterna som alla magasin och alla, alla tjänster gör över de tio mest spännande sakerna som har hänt. Och I en sån här lista så hittar jag ett tydligt mönster. Den här listan det är från, från BGR och då heter den The Ten Most Exciting Announcements so far from CS 2018. Och det handlar väldigt mycket om skärmar skulle jag säga. Alltså olika former av skärmar. En kul cool grej är att LG har kommit fram med en, upp, en, en rullbar tv. Så att det är alltså en, en låda som står på bänken så här och sen när du ska titta på tv så tar du tag i den i princip och drar upp den så att Den kan åka upp som en som en filmduk ungefär som man drar ner fast den åker upp istället så den är helt platt. Så att nu börjar vi se det här med OLED-skärmar som är böjbara på riktigt och formbara på riktigt. En annan spännande sak från Samsung då, det är någonting som man kallar för the wall. Och det är också tv-skärmar men de är precis som de här professionella skärmarna som man bygger ihop i moduler och kan göra hur stora som helst så är nu tanken att vi ska kunna göra det hemma själv också. Så du köper så många moduler som du vill ha och så, och så bygger du ihop dem så att du i princip då kan, kan täcka en hel väg med en, en, en skärm. Så ser den till att det där går ihop av sig själv. En tredje spännande produkt det är någonting som heter Nebula Capsule Pocket Cinema. Och ni vet det har länge funnits sådana här små bärbara projektorer som, som är batteridrivna där du ska kunna koppla den till din mobiltelefon och så skulle du kunna visa, visa bild stort på väggen eller visa film och video stort på väggen. Ungefär som de vanliga projektorerna fast små och bärbara istället. Och det där har ju bara varit skräp alltså helt ärligt. Det har varit så totalt oanvändbart. Men nu ser det faktiskt ut som det börjar funka. De är så ljusstarka och så kontrastintensiva så att de funkar till och med i dagsljus och de funkar på relativt dåliga väggar och så. Rent, rent generellt så känns det som att om vi, om vi kombinerar det här med att vi kan, kan rulla upp och böja skärmarna. Att vi kan bygga ihop skärmar av mindre storlek till en stor gemensam skärm och när det inte funkar så kan vi projicera på väggen istället. Då känns det ju som att vi är på väg att hamna i en, en, vad ska man säga, att vi är inbäddade i den här skärmen. Som vi så länge har pratat om, att varje yta ska vara en skärm. Den, den fjärde komponenten som jag tycker är intressant här, är att Samsung har lanserat en ny tv som heter Q9s som är en 8k-tv. Alltså ni vet det hetaste du kan köpa i butiken idag det är ju en 4k-tv. Och, och då måste du ha en, en Apple TV eller du måste ha en Chromecast eller någonting som kan leverera 4k till den. För att SVT de sänder ju inte i 4k än. Alltså vi pratar om upplösningar nu. Och redan nu börjar det då komma 8k-tv apparater. Och då har man ju insett att det kommer dröja innan det finns speciellt mycket 8k material där ute. Alltså material som är i så hög upplösning att ha nytta av din 8k-tv. Så vad man gör då istället det är att man arbetar med, med AI och, och processorintensiva eh, integrerade kretsar här som gör att du, kan, att du kan höja upplösningen artificiellt på materialet. Så att du kan hälla in 1080p eller till och med 4k och så kan du ändå ha nytta av din 8k-skärm för att du har på, på artificiell väg höjt upplösningen. Ni är med va? Och kombinerar man de här fyra rörelserna så är det ju helt uppenbart att vi är på väg in i en möjlighet att leva immersed som vi säger. Alltså att alla ytor runt omkring dig är skärmar som kan visa saker och ting. Som kan... Du behöver liksom inte längre hänga upp tavlan på väggen utan du bara låter den projiceras digitalt istället du behöver inte någon belysning för att all belysningen sitter i skärmarna runt omkring dig i väggarna och kan, kan styra, snacka om Huey on Steroids. Men också att du kan interagera, så att de är i touch alla de här skärmarna. Och det här är ju egentligen bara ett steg på vägen till det som jag egentligen hoppas på som ska komma snart, Computer to Brain Interface, som jag har pratat om i en tidigare idag Där vi liksom jackar in interfacet rakt in i hjärnan. För då behöver du faktiskt inte projicera bilden på väggen via en skärm eller en projektor. Utan då är det ju i din Hjärnan som du upplevs som att det projiceras bilder överallt runt omkring dig. Är ni med? En bit bort. Det spännande nu är den här skärmutvecklingen som sker och vi kan väl bara leka med tanken hur ditt hem eller hur ditt kontor skulle se ut om alla ytor runt omkring dig var skärmar som du kunde interagera med. Vilka möjligheter skulle det ge? Hur skulle det, ah, åh, skärmar överallt.